Jag satt på en skitlång föreläsningsdag och gick igenom, vi fick höra föreläsningar om Rödluvan och vargen historien. Det finns skitmånga versioner av den och tydligen kan man ha en hel dags föreläsning om det. Och när jag är tråkigt, då hittar min hjärna på roliga saker. Så jag går på ett live. För att en av föreläsarna tog upp den här fantastiskt dåliga filmen Red Riding Hood. Ni behöver aldrig se den, för det är en jävla waste of time. Sorry, det skulle jag få kameran till. Men i alla fall, den har en ganska intressant premiss. Och den är basically så att det finns en varulv i byn. Och man vet inte att det är någon i byn förrän Gary Oldman kommer och säger att det är någon i byn som är varulven. Och då tänkte jag att det här vore kul att göra live på. Fast inte lika dåligt som filmen. Så jag recruitade min roommate Julia och bara, ska vi göra live på det här? Så ska vi göra live på det här? Ja. Det är inte så mycket mer än det. Vi ska göra ett live som handlar om varulvar och en liten by. Och nu ska du få ta ett praktiskt grej. Oj, vilken dålig bild. Måne färre alla skog och blå heter livet. Det är ett rysmysskräck-live i två akter, inspirerad av leken Mafia. Settingen är generic live fantasy, så det går bra att typ ta vad du har från ditt live eller då. 21 eller 23 september. Område och hemsida släpps snart. Om ni vill ha en liten försmak så kom på Varulvsmaffia ikväll klockan 22:00 i lådan. Jo. Tack för oss!